Välkommen till serien Kan man tjäna pengar och tjäna Gud? Och jag tänkte i det här avsnittet tala lite grann om Guds syn på arbetslivet, hur vi ska tänka om vardagsjobbet. Och utifrån vad jag uppfattar Bibeln säger om det. Och utifrån mitt perspektiv så finns det två pelare som vardagskristendomen vilar på. Den ena pelan, det är det som Gud uttalar till människan redan i första Mosebok, där han ger människan i uppgift att råda och styra över jorden, att vara fruktsam, föröka sig och ta hand om jorden helt enkelt. Det mandatet, det gäller fortfarande. Den andra grundpelan, det är ju missionsbefallningen som finns i Nya Testamentet. Mig är given all makt i himlen och på jorden. Går därför ut, gör alla folk till mina lärjungar. Och lärande dem allt vad jag har befallt er och döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Och jag ser att båda de här är en del av det liv vi ska leva. Och jag, naturligtvis, jag är primärt en nytestamentlig kristen. Det är Jesus kommer något helt nytt. Och missionsbefallningen är väldigt revolutionerande. Och det är vår uppgift. Men jag uppfattar att i botten, som bara en människa, en del av vad Gud har skapat. Du är också en som Gud har skapat. Och uppgiften att ta hand om jorden, att bevara den, förädla den, skapa ett bra samhälle, den gäller fortfarande. Och utifrån mitt synsätt så är ju också då att engagera sig i näringslivet, att jobba i karriärjobb och så. Det är ingen fel idé, utan jag tycker att man som kristen kan göra det med ett gott samvete och se att jag faktiskt tjänar Gud. Jag tjänar pengar och jag tjänar Gud när jag jobbar i näringslivet. Eller jobbar ett vanligt, vad som vi kallar för, vanligt sekulärt jobb. Du är inte pastor, du är inte missionär eller så. Det är väldigt lätt då att invända mot detta, har jag märkt. Nej, det tror jag inte alls. Så vanlig invändning som jag har hört, det är ju då att säga, ja, men vårt verkliga hemland, det är ju himlen. Så vi ska inte engagera oss här på jorden. Utan det är himlen som gäller, det som är här och nu, det struntar vi i. Och jag kan ha respekt för det synsättet. Och lite kopplat till det här brukar vara, Jesus kommer snart. Det är liksom skaffar ingen utbildning, satsar bara på evangelisation. Jesus kommer snart. Och jag har respekt för prioriteten att Jesus kommer snart. Missionsbefallningen är viktig och mitt verkliga hemland är himlen, så varför ska jag fokusera nu på att bygga upp ett företag eller göra uppfinningar, hitta medicinstekniska lösningar eller få till nya IT-lösningar. Det kanske inte känns så meningsfullt. Samtidigt så har jag ju då sett när jag läser Bibeln att när Jesus kommer tillbaka, det är ju just omständigheterna kring när och hur han kommer tillbaka, så är en sån här fråga där olika teologer inte kanske helt överens. Men att han kommer tillbaka, det tror alla är överens om. Och när man läser att hur det ska vara, när han själv beskriver hur det ska vara, så tycker jag det är väldigt intressant att när Jesus kommer tillbaka så är det inte bara män och kvinnor som har dragit sig undan från yrkeslivet och bara gått in i kloster eller bara lever helt frånskilda från världen som får vara med och möta Jesus. Utan det är faktiskt yrkesverksamma män och kvinnor som han kommer och hämtar till sig. Det är ju rätt intressant. Det är inte bara människor som avsatt helt, valt bort yrkeslivet, bara bön och evangelisation. Till exempel Matteus evangeliet, det 24 kapitlet, vers 37-41. Där står det så här. Ty som det var i Noas dagar, så ska det vara vid människosonens återkomst. Som människorna levde dagarna före floden. De åt och drack, gifte sig och blev bortgifta. Ända till en dag då Noa gick in i arken. Och de visste ingenting förrän floden kom och ryckte bort dem alla. Så ska människosonens ankomst vara. Då ska två män vara ute på åkern. Den ene ska tas med och den andra lämnas kvar. Två kvinnor ska mala på en handkvarn.
den ena ska tas med och den andra lämnas kvar. Ser du här, när Jesus kommer tillbaka, det är två män som är ute på åkern. Den ena ska tas hem till Jesus. Och han jobbade ju, det stod ju inte, det var en man som fastade och bad och bara evangeliserade. Han fick komma med, men han som var ute på åkern och jobbade, han fick inte komma. Så står det inte. Det är som två kvinnor, de jobbar vid någon kvarn. Och en fick komma med, den andra fick inte komma med. Men det står inte att den ena kvinnan, hon hade avsagt sig deltagande i arbetslivet för att hon ville vara hemma och fasta och be. Så hon fick möta, nej så står det inte. Det är alltså yrkesverksamma människor. Jag tycker att det är lite tankeväckande att Jesus kommer för att hämta hem människor som är aktivt yrkesverksamma med och hjälper sina medmänniskor till ett bättre liv genom att jobba i samhället. När man talar om det här, hur mycket vi då ska engagera oss i samhället, och jag tänker då just i ljuset av att himlen är under vårt hemland och det här är ju temporärt. För mig så är det lite intressant att dra en parallell till hur det var den babylonska fångenskapen. Du som är bibelläsare eller varit kristen under många år känner kanske till den här berättelsen att Guds folk blev, efter att kanske inte tagit sin tro fullt på allvar, så kom ett främmande land, babylonier, och tog bort dem från sitt hemland, från Guds rike, och satte dem i ett annat land. Och där fick de sedan vara i 70 år i fångenskap. Och ja, då kan man ju, tycker jag, se lite paralleller. Guds folk blev ryckta bort från sitt verkliga land, var ett främmande land. Vi är ju nu inte i vårt riktiga hemland, vi är inte i himlen, vi är här på jorden, jag är i Sverige. Varför ska jag engagera mig och bygga upp Sverige? Varför ska jag se till att vi får bättre skolor i Sverige? Eller varför ska jag se till att vi får bättre kvalitet i IT-systemen? Det är liksom en fråga, det är himlen som är ditt hemland. De sa också, de som var där fångna i Babylon, sa jag, 70 år, det är väldigt tydligt, om 70 år så flyttar vi hem. Varför ska jag engagera mig här i Babylon? Det här är inte mitt land. Jag gör ingenting. Och du kan ju säga, men Jesus kommer snart, då drar vi till himlen. Jag bryr mig inte om vad som händer i Sverige. Jag tror du kan följa resonemanget, att det är lite liknande. I den här kontexten, och nu jag ska alltså ta en gammaltestamentlig kontext och relatera den till nutid för att hitta principer, och mycket, det är mycket så jag läser Bibeln, jag försöker hitta bärande principer, för det finns skuggbilder, det finns principer du kan se i Guds handlande i Gamla testamentet, någonting som ändå illustrerar en princip som vi kan leva av idag. Jag ska läsa ganska många verser från profeten Jeremia. Och han var en profet som verkade under den här babylonska fångenskapen. Och höra vad han säger till de nu då som är i fångenskap. De som är borta från sitt verkliga hemland. De är inte i himmelriket. De är inte i Guds rike. De är fiendens mark. Så säger Herren Sebaot, Israels Gud, till alla de fångar som jag har låtit föra bort från Jerusalem till Babel. Bygg hus och bo i dem. Plantera trädgårdar och ät deras frukt. Ta er hustru och föd söner och döttrar. Ta hustru och sina söner och gift bort era döttrar så att de föder söner och döttrar. Föröka er där och bli inte färre. Och sök den stads bästa dit jag fört er i fångenskap. Och be för den till Herren. När det går väl för den går det också väl för er. Ty så säger Herren Sebaot, Israels Gud. Låt er inte luras av de profeter som finns bland er, inte heller via spåmän, och lyssna till de drömmar som ni drömmer. Ty man profeterar lögn för er i mitt namn. Jag har inte sett dem. Ty så säger Herren, när 70 år har gått för Babel ska jag ta med an er och uppfylla mitt löfte och föra tillbaka till denna plats. Så här talar Jeremia. Ni är här i 70 år, men nu vill jag faktiskt att ni engagerar er där ni bor. Bygg hus, plantera trädgårdar, gift er och skaffa barn. Sök stadens bästa. Be för staden. Är inte det ganska märkligt? Han säger till dig som bor i Sverige, du som bor i Västerås, du som bor i Stockholm, du som bor i Småland. Engagera dig i din stad. Sök stadens bästa, sök landets bästa. Engagera dig, bygg hus, plantera trädgårdar, gift dig, skaffa barn. Alltså, vad är det här? Ja, det är faktiskt den uppmaning som profeten gav. Och jag tror att den här uppmaningen som Gud gav till
Adam och Eva till de första människorna i skapelsens gryning att aktivt förvalta jorden. Den har inte tagit sig tillbaka. Nej, det här är inte vårt framtida hemland, himlen är. Men Gud har satt oss här för att aktivt bygga ett bättre samhälle, att se till att människor får det bättre, visa omsorg och kunna hitta lösningar som gör att din medmänniska får det lite bättre. Och jag tror att den uppmaningen gällde på Jeremias tid, och jag tror att den uppmaningen gäller också idag. På det här temat nu då, med vardagskristendom eller hur Gud ser på arbete, så en vanlig fråga är ju det här med: när arbetar man hos Gud? Jag vet inte om du har gjort det, men jag har träffat många människor som nu kanske jobbar ett vanligt jobb. De jobbar ut på Arlanda med någon servicefunktion, eller de jobbar på en förskola, eller de jobbar inom äldreomsorgen, och så säger jag, jag längtar efter att jag skulle få arbeta för Gud. Och underförstått, jag längtar efter att jag skulle få bli ungdomspastor, eller jag skulle få åka ut som missionär och bli avlönad för att, så att säga, bara jobba med evangeliearbete. Och det är, man alltså gör en skillnad mellan andligt arbete, att predika, undervisa eller så, och sekulärt arbete, att kanske vara bilmekaniker eller rörmokare eller snickare. Och jag är ju inte säker att det här är en relevant uppdelning. Jag förstår den på ett sätt, men för mig så är heltidstjänst för Gud, det är inte bara att vara pastor, det är inte bara att vara missionär. Man kan faktiskt vara heltidstjänst för Gud som sjuksköterska, att lindra smärta, att visa barmhärtighet, att hjälpa människor. Man kan vara heltidsarbetande för Gud som byggare, som snickare, att bygga hus, att skapa en positiv miljö, att ge människor hem och bo. Jag tror faktiskt att det också kan vara en heltidstjänst för Gud. Och i det nya förbundet, det som vi lever i, där finns ju ingen sån här uppdelning mellan prästerskap och icke-prästerskap. Man skiljer inte, vi är alla präster. Och jag ser mig själv som, nej men jag arbetar heltid i Guds rike, fast jag nu då är vd för ett företag och jobbar som företagsledare och jobbar med företagstransaktioner. Jag ser, vad är det för, på vilket sätt, hur tjänar du Gud? Nej men jag hjälper människor här, jag hjälper människor att hitta lösningar i deras situationer, skapa värden genom att skapa nya bolagsstrukturer, frigör kapital, berikar många entreprenörer som gör en exit, och de kan i sin tur få bättre liv, och jag kan också tjäna pengar som jag kan använda för att visa godhet och barmhärtighet. Jag ser inget, det finns något annat. Och ibland så får jag också predika med ord, att vittna om Jesus, att Jesus är verklig och han kan frälsa dig och vill frälsa dig. Så jag tycker faktiskt att det är fel att göra den här uppdelningen. Ja, men alltså, jag har ju hört många pastorer, de har berättat hur de fick en så tydlig kallelseupplevelse. Gud talade till dem, och då gav de upp det här jobbet som bilmekaniker, och då blev de istället ungdomspastor. Och ofta hör du också, dels ska man ha en tydlig kallelseupplevelse, och så ofta så är det en kallelse också undvika världen. Jag jobbade i restaurangbranschen och där var det så mycket fusk och mygel och folk som drack alkohol. Men nu jobbar jag i Guds rike och här är inget fusk och mygel och här, ja, bricker vi oss inte berusade. Du hör den typen av berättelser som att bort, liksom, har inget med världen att göra och så. Alltså, Jesus hade inget problem att vara med vad som kallas för folk i världen. Så jag känner inte riktigt igen Jesus i det här. Och jag känner generellt alltså inte igen det här fullt med andra personer i Bibeln, om jag vill ta rygg på dem. Jag kan tänka bara på en sån som Daniel i Gamla testamentet. Han skrivit en bibelbok, hade enorm betydelse i ett andligt skede när Guds folk då hade blivit bortfört till ett främmande land. Han hade ju ingen dramatisk kallelseupplevelse. Det var ingen ängel som kom till honom. Det är mer olyckliga omständigheter. Liksom, landet blir ockuperat, man vill hitta några unga, duktiga människor. Tar Daniel och hans kompisar för bort dem och får börja arbeta åt den babyloniska ledningen. Det var väl ingen dramatisk, det är ju bara livets omständigheter. Och många gånger tror jag att du är där du är. Livets omständigheter, men du vet, på hebreiska,
Det finns inget ord för slump. Det finns inget ord för tillfälligheter. Det är därför att Gud jobbar inte med slump. Bakom allt finns Gud och han har leder dig också i ditt arbetsliv. Det är min tro. Och Daniel, han hade ju där otroliga andliga gåvor som han fick tjäna i. Han hade ju uppenbarelsegåvor han kunde få, och han skrev böcker alltså i detta. Jag har ju skrivit, nu blev det felaktigt liksom, jag har ju ingen pastor eller något sånt, men jag har ju ändå skrivit flera böcker, undervisningsböcker och böcker som kanske var till hjälp om andlig vägledning. Det kan man göra också om du är direktör eller civilekonom. Och det här att vara obesmittad av världen, absolut. Men Daniel, den här gudsman, han lever ju i en otroligt okult miljö. I och för sig så tog han ju avstånd från viss mat och vissa sånt. Va? Men i den miljön han levde och var kallad och tjänade Gud. Jag tror att du kan tjäna Gud på en arbetsplats. Det är mycket så här okkultism och elände och sånt. Men du blir inte besmittad. Du håller dig ren. Men är den du är och ett ljus i mörkret. Vi kallar det vara ljus i mörkret. Att skapa ett hopp och att kunna vara salt och ljus. Där tror jag att vi faktiskt kan göra väldigt, väldigt stor nytta. Och när det gäller synen på arbete. För mig, jag har en väldigt hög syn på arbete. Det här har varit en klassisk protestantisk syn. Luther har haft den när man läser ekonomisk historia, nationalekonomi. Varför vissa länder har utvecklats mer än andra. Man talar ju om den protestantiska arbetsetiken där man såg att arbete var någonting gudagivet. Att man tjänade Gud när man arbetade. Jag tror att det, alltså jag förstår hur man kommer fram till den ståndpunkten. Gud, en arbetande Gud, han arbetar 6 dagar och vilar på den 7:e. Jag tycker det är en bra förebild att följa. Va? Vi uppmanas också att göra det. Och arbete, grundläggande, kommer från Gud. Redan från början så sätter han ju Adam och Eva att arbeta. Det var inget straff. De skulle bruka och bevara jorden. De fick namnge djur och sånt här. Det är ett spännande vetenskapligt projekt, men arbete är någonting positivt. Jag tror att det är väldigt viktigt. Arbete är inte ett straff. Arbete är någonting positivt. Fråga någon som är arbetslös om arbete är ett straff eller inte. Många mår jättedåligt för de inte är inne på arbetsmarknaden. Många som nu blir pensionärer mår jättedåligt för de känner att de inte riktigt får vara med och hjälpa till och få ett värde. Så arbete är grundläggande positivt. Arbete kommer inte som ett resultat av syndafallet. Arbete är inte ett straff. Sen är det sant att det har förändrats i och med det. Men jag tror också att Gud ger gåvor. Gud ger olika människor olika begåvningar. Du kan läsa i Gamla testamentet när man skulle bygga upp tabernaklet och Gud skulle ha liksom en plats för tillbedjan. Det fanns några människor som var särskilt begåvade. Någon som hette Bezalel och någon som hette något annat, som hade viset hur man skulle utforma det här med skicklighet och göra med vackra hantverken och liksom, alltså det finns en begåvning att kunna dekorera, forma arkitekt vackert, alltså det är en gåva Gud har gett. Och på samma sätt så du har det här, alltså kanske en hantverksgåva, du kan ha Daniel och hans kompisar, det var kanske mer en intellektuell gåva, men Gud ger gåvor för yrkesutövning. Och jag tror du kan hitta Gud som en föregångare i nästan alla yrken. Är du läkare? Ja, men Gud, han är ju den stora läkaren. Om du jobbar i skeppsbyggnad, tänk på han byggde Noas ark. Eller om du är liksom modedesigner, han fixade ju till lite kläder där. Du kan hitta inspiration överallt, tror jag. Gud inspirerar till ledarskap, till vad du vill. Sen är det ingen tvivel. Jag förstår att du kanske tycker jag ger en allt för positiv bild av arbete, men det är grunden är positivt. Sen så mycket här där vi lever, det är inte perfekt. Syndafallet kom. De första människorna gjorde uppror. De lyssnade på fiendens falska budskap istället för att ta Guds ord på allvar. Och som ett resultat av det så kommer synd, det kommer förbannelse och förutsättningarna för att jobba är mycket värre. Kvinnan får föda barn med smärta. Mannen får jobba i sitt anletesväst. Det är törn och tislar. Det är en väldig frustration att jobba vid en imperfekt värld. Och det är en försvårande omständighet. Men det hindrar ändå inte att
arbete, upplever jag, grundläggande är något positivt och gudagivet, och vi kan tjäna Gud där. Och jag tror det är viktigt att förstå att vi alla har en plats i Guds rike. Det är lätt att vi glorifierar, du får liksom som en pyramid att överst, om du verkligen tjänar Gud, då är du kanske onåda folkmissionär, då offrar du allt och åker ut till ett land med fara för livet. Nummer två, då är du pastor, du i alla fall tjänar Gud och det, du är anställd som det. Sen kanske får nummer tre, ja alla kan ju inte vara pastor eller missionärer, men då jobbar du kanske i något vårdyrke eller som lärare, alltså social omsorg, vård, skola, omsorg. Men sen är det några förtappade människor som jobbar då i näringsverksamhet, affärsverksamhet, bankverksamhet eller alltså. Det där blir en väldigt fel bild. Jag tror inte alls att det stämmer. Jag tror att vi alla är lika viktiga, och att jobba i bank eller att jobba i detaljhandel, det kan vara faktiskt lika värdefullt som att vara pastor. Är det möjligt? Ja, för vi har olika kallelser tillsammans. Och jag tror det här är så viktigt. Och det finns ju mycket bönerörelser och sånt som talar om samhällets sju arenor. Man ser liksom att samhället har olika arenor. Det är religion, familj, näringsliv, politik, media, utbildning, kultur. Och jag tror liksom, det är lätt att vi bara säger att Jesus, han är intresserad av religionsvärlden, kyrkan. Han är kanske intresserad av familjen, men kultur, absolut inte. Idrott, absolut inte. Näringsliv, absolut inte. Politik, absolut inte. Utbildning, media, nej. Jag tror Jesus är intresserad av allt det här. Och jag tror att du behöver vara i alla de här sfärerna. Manifestera, gestalta vad Guds rike är. Jag vill avsluta nu, talar vi om Guds syn på arbete, med att ge lite från Nya testamentet. Nu har jag haft mycket gamla testamenter, men jag ville föra in se att synen på arbete, den är lika positiv och se arbete som någonting väldigt gudomligt, även Nya testamentet. Det är viktigt att se det. Du har första Thessalonikerbrevet, står det. Men vi uppmanar er, kapitel 4, vers 10-12, vi uppmanar er att sätta en ära i att hålla er lugna, sköta ert och arbeta med era händer så som vi har befallt er. Lev på det sättet så väcker ni respekt hos de utestående och lider inte någon brist. Här är en uppmaning till de troende. Hur ska de leva? Ja, grundläggande är skötsamt. Arbeta med era händer. Alltså att arbeta. Varför? Dels, de väcker respekt. Om du så att säga bara sitter inne och mediterar och talar i tungor men är bidragsberoende för du inte vill jobba, det väcker inte respekt. Men om du försörjer dig själv väcker du respekt och du lider ingen brist. Du försörjer dig själv. Så arbete, den vägen beskrivs som positivt. Och det står också i andra Thessalonikerbrevet, det är ju samma människor. Där uppmanar Paulus, vi gav en föreskrift. Den som inte vill arbeta ska heller inte äta. Det här är alltså jättetydligt. Bort ifrån den här parasitlivsstilen där du lever på andra. Nej, arbeta, då kan du också äta. Så Bibeln uppmanar till Efesierbrevet, till den församlingen, tjuven ska sluta stjäla och istället arbeta och uträtta något nyttigt med sina händer så att han har något att dela med sig åt den som behöver. Igen, att stjäla, förkastligt sätt att försörja sig på. Istället för att stjäla, arbeta. Du kan säga istället för att arbeta, be till Gud. Låt andra försörja dig med gåvor. Nej, det inte det står. Istället för själ så arbeta och uträtta något nyttigt med dina händer. Så att du har något att dela med dig. När du arbetar, du försörjer både dig själv och så kan du också hjälpa andra. Det är alltså arbetslinjen som är så tydlig här. Och vår motivation för att arbeta, den ska ju primärt vara att tjäna Herren. Vad ni än gör ska ni göra det helhjärtat. Gör det av hjärta så att ni tjänar Herren och inte människor. Ni vet att det är Herren som ni ska få arvet som lön. Det är Herren Jesus ni tjänar. Så om du jobbar som kassörska på ICA eller om du är barnskötare på en förskola eller om du är högstadielärare eller du jobbar som elektriker,
ytterst se Gud som din chef och arbetsgivare. Du gör det här för honom, det är han du ska förhärliga. Va? Och det ger en väldig motivation. Att tänka, jag jobbar faktiskt för Gud. Vilken skillnad det här blir om vi ser Gud som vår arbetsgivare. Det är för Gud, jag tjänar inte mer, jag tjänar Gud. Tänk att ha människor i ditt företag eller på din arbetsplats som har den attityden. Vilket företag, vi gör det här för att tjäna Gud. Där kan du manifestera Guds härlighet i vardagen. Att arbeta och se att ytterst gör jag det för Gud. Det är någonting fantastiskt. Att alltid göra sitt bästa på arbetsplatsen. Visa respekt för sina chefer och överordnade. Och när tillfälle ges, vittna om din tro på Jesus. Ibland också med ord när det behövs. Det tror jag är Gud välbehagligt. Arbeta är någonting positivt. Du kan tjäna Gud på din arbetsplats på ett vanligt vardagskristet sätt. Mm.